Idag är det dags för årets sista avsnitt, avsnitt 30, som handlar om det som kännetecknar en miljonär. Mm. Och detta är helt enkelt en recension eller en diskussion utifrån boken The Millionaire Next Door, som jag har läst nu de senaste dagarna. Till dig som lyssnar på oss första gången, extra välkommen, och till dig som följer oss kontinuerligt, liksom så här, tack för att du följer oss. Precis som vanligt så har du alla länkarna och referenserna, och där står mer information på hemsidan riketillsammans.se. Och du kan naturligtvis även följa oss i SoundCloud eller via iTunes. Och med det sagt så tänker jag, låt oss köra igång. Ja. Och vet du vad, jag tänker att det är två saker vi måste ta upp innan vi kör igång. Jaha, vad är det då? Jo, men det är så här, vi har fått en del läsarfrågor. Den läsarfrågan som jag tycker liksom stuckit ut, det är så här, Jan, dina tröjor. Jag älskar ju mina så här... Dina pikétröjor. Mina pikétröjor. Och då fick jag fråga så här, är detta en äkta pikétröja? Och jag bara så här, och så var jag tvungen att fråga så här, vad är anledningen till att fråga? Så här, ja, det går ju inte riktigt ihop det här med sparad krona och vara liksom sparsam. Att lägga 1000 kronor på pikétröja. Ligger de på 1000 spänn styck? Ja, jag tror det. Mm. Men då kan jag säga så att de är äkta, men de är inte köpta i Sverige, utan de är köpta på Outlet i USA. Och där kostar de, jag tror, $30 styck. Så att det är faktiskt sparad krona. Ja. Vadå? Jo, vi passade på när vi ändå var på resa. Ja, man vill säga. Vi åkte inte dit för att shoppa direkt. Och det andra som har engagerat våra lyssnare, det är hur gammal du är egentligen. Att jag varför engagerar dig? Jo, men jag sa i förra avsnitt, så jag gjorde ju bort mig en gång jättemycket när jag skulle gissa en kvinnas ålder, och jag sa alldeles för högt och hon blev jättearg. Så sen dess så säger jag så att oavsett vad någon frågar, att kvinnan är 22. Mm. Så då sa jag det i förra avsnitt, så du är inte en dag över 22. Och då började jag har inga problem med min ålder. Nej, och då började folk räkna så här, men de har varit tillsammans 13 år. Hon kan ju inte vara 8 när de träffades. Så, nej, du är 4 år äldre än mig, du är 40. Ja. Bra, så då har vi löst jag det. Jag tänker att jag kanske ser ut som 22 år. Som det är ju spekulerades. Okay. Precis. Men jag tänker det är inte det vi ska prata om, utan vi ska ju faktiskt prata om det här med sparsamhet. Det är faktiskt kommer nog vara ett litet tema för idag. Mm. Och det började så här mellandagarna, då brukar vi alltid läsa massa böcker. Och du läser just nu... Ready Player One. Ja. Skönlitteratur. Ja. Jag tror du får berätta mer om det, för det verkar väldigt spännande. Medan jag själv då läste den här Millionaire Next. Ja, du läser fackböcker, jag läser skönlitteratur. Ja, precis. Det är därför du står för det kulturella i vår familj. Ja. Men i alla fall, den här boken tycker jag är spännande, för den är från 1996. Och den handlar om en författare, eller författaren skulle göra en studie för ett företag, för man ville hitta en ny målgrupp, man ville hitta de amerikanska miljonärerna. Och då började hans liksom resa då att liksom identifiera de här, den genomsnittliga amerikanska miljonären. Och det som liksom gjorde den här boken till en så stor revolution då var att den här miljonären såg inte ut så som man tror. Och även om den är 20 år gammal, så när jag liksom läste den så var jag så här, gud, alltså det är mycket saker jag känner igen även idag faktiskt. Mm. Och det är en amerikansk... Ja, det är en amerikansk studie. Så det är dollarmiljonär. Det är dollarmiljonär, och detta var 1996. Så då var det ju pengarna ungefär. Idag har ju inflationen gjort att en dollarmiljonär idag skulle behöva ha 1,5 miljoner dollar för att kunna vara med i 96. Men egentligen, alltså summorna spelar inte så himla stor roll. I de sammanhangen där siffrorna har varit väsentliga. Men jag tänkte mer att skillnaden mellan Sverige och USA, men det kanske det inte är. Där är faktiskt kring alltså, hur de här miljonärerna är. Liksom. Nej, det tror jag inte. Och faktiskt, om man tittar på siffrorna, jag har nördat mig på Twitter med Credit Suisse, har ju släppt en ny sån här rapport, Global Wealth Databook. Och där Credit Suisse är? Schweizisk bank. Ah, okej. Okay. Och där så tog de faktiskt att i Sverige har vi 335 000 dollarmiljonärer. Det är ganska mycket, så ungefär 3% av Sveriges befolkning har en förmögenhet på över då 1 miljon dollar eller 8,3 miljoner kronor. Men detta är egentligen så här, innan vi hoppar in på det som kännetecknar, där man kan liksom jämföra sig själv, då kan man faktiskt hoppa in på just den här saken. För att i de här dollarmiljonerna, att vi i Sverige har 335 000, så räknar man in även bostaden. Och när den här författaren gjorde en uppföljning med en bok som jag också har läst, som heter så här Stop Acting Rich,
så har han ett kapitel som handlar där miljonär på riktigt eller husmiljonär. Okej, okay, så där skiljer han dem åt. Ja, och jag tyckte faktiskt att det var ganska spännande, för jag vet inte om du har tänkt på det, men jag har tänkt på detta under åren. Att redan 2008 så trodde ju vi, vi hade en bostadsbubbla och att det var väldigt dyrt och vi hade inte riktigt råd. Men sen när vi ändå hade råd så bestämde vi oss ändå för att bo i hyresrätten innan vi flyttade till huset. Och då kommer jag ihåg att många av våra kompisar, de tjänar ju massor av pengar på sitt boende. Mm. Och vi valde liksom en helt annan, mycket mer långsam väg. Mm. Och detta beskriver han också i boken, att när han gjorde upp den här uppföljningsboken så började han skilja, för han sa såhär, innan så har jag alltid värderat en förmögenhet genom att man ska ta alla sina tillgångar minus alla sina skulder. Mm. Och hade du då 1 miljon eller över så var du dollarmiljonär. Men så sa han så att nu har det, när bostadspriserna i hela världen då har gått upp så mycket, så är det ju många som hamnar där mycket tack vare sin bostad. Absolut. Mm. Men då säger han så här, nej, det är ju liksom så här enhanced wealth, eller problemet han säger är ju då att om huspriserna minskar i värde, vilket de kommer göra, så kommer inte de här människorna vara miljonärer längre. Alltså de är beroende av sina hus för att kunna kalla sig miljonär. Ja, men exakt. Ja. Och de har liksom inget annat sätt, alltså det är inget liksom så här ett systematiskt sätt att bli miljonär. Menar du att man har lite tur då? Eller? Nej, det är inte det handlar tur, om heller. Eller man har varit beroende på liksom one trick pony. Alltså ungefär så att man har byggt upp sin förmögenhet genom att de har butt sig rik. Ja. Helt enkelt. Och man har inget annat sätt. Och om jag skulle vara lite tuff så är det liksom så som min mamma. Min mamma är ju miljonär och hon är ju på sitt hus. Men liksom inte på sitt sparande. Eller, liksom eller att hon har varit... jobbat eller haft en strategi eller så här. Nej, jag förstår. Medan om man tittar på, vi är ju också miljonärer, men vår strategi har ju varit precis tvärtom, vilket är att vi är ju väldigt lite beroende på värdet av vårt hus, eftersom våra pengar kommer ju från typ fonder, aktier, företag och massa andra investeringar. Så det där var faktiskt en sån grej som jag funderade väldigt, väldigt mycket på. Men du, jag vill inte att vi glömmer bort det där med hur han trodde att miljonärer liksom, ska man säga, hur de ser ut och hur de... Ja, men precis. Vad var det du sa i början där? Han fick sina fördomar på skam eller vad det var? Ja, men precis. Ja, men det var ju jätteroligt. Han berättade i början av liksom så här, hur han skulle... Hur trodde han att miljonärer var? Ja, men han pratade ju väldigt mycket om det här konsumtionssamhället som vi har idag. Att vi har så här hyperkonsumtion och... Du vet, det är Kardashians och massa så här, du vet, man ska ha privatjet och man ska liksom köpa dyra klockor och liksom så här visa det här överdådet. Ser rik ut kanske då? Ja, och beter sig rik, spenderar mycket, liksom så här, köper alla påskor. Alltså så här, det var någon så här, i någon historia av han här promotern King, som jag tror han Mike Tyson, vet, han gick in i en affär och så köpte han skor för 350 000 liksom. Så att han var så här, han berättade att han, för han var ju inte miljonär när han gjorde den här intervjun, de här intervjuerna. Och då berättade författaren då. Så han berättade då hur de bjöd de här miljonärerna, var jättenervös för de skulle komma och så tänkte sig, det är ändå så här 300 frågor de ska svara på i det här formuläret. Alltså, vi måste ge dem någonting som... Ja, det kommer ta mycket av deras tid. Ja, så vi måste ge någonting tillbaka. Och då fixade de liksom så här... typ anklever och liksom så här dyra viner och liksom så här som ja men så här typ verkligen fine dining, alltså det är så här riktigt jag var på fint hotell och så här. Och sen så berättar, så kommer de här miljonärerna in, och för det första så såg de inte ut som miljonärer, utan kunde komma in med liksom så här har ni kommit fel? Ja, men lite så faktiskt. Och du vet, de rörde inte ankleverpatén och de rörde inte liksom vinet, utan de frågade så här, kan jag få en Bud Light? Och det var någon miljonär som skojade liksom så här, men jag dricker bara 2 typer av öl. Jag dricker den ölen som är gratis, eller jag dricker den ölen, eller Bud Light. Mm. Så att de visar sig att det finns ju väldigt mycket fördomar om de här miljonärerna. Och vi kommer in på det sen, men de sa liksom, de blev väldigt överraskade om konsumtionsmönstren. Att till exempel den genomsnittliga miljonären hade bara 7 flaskor vin hemma. Att det var också en sån fördom att de har stora vinkällare, dricker dyra viner och sånt. Så genomsnittlig miljonär hade 7 vinflaskor hemma och ingen av flaskorna kostade mer än $10. Vilket 96 omräknat, det blev $15 gånger 8,3, 120 kronor. Mm.
Och det var så här. Ja, jag bara tycker det är intressant med hur media har liksom lagt fram miljonären för oss. Den genomsnittliga miljonären hade aldrig lagt mer än $150 på en klocka. Nej, för det är ju också det där med att man tror att det, man ska ha en dyr klocka för att man har mycket pengar. Nej, precis. Och det pratar ju han författaren väldigt mycket. Han skiljer väldigt mycket på de här människorna som liksom tjänar mycket och spenderar mycket. Alltså att man har när man har Rolex-klocka eller liksom man bor på femstjärniga, man flyger första klass eller privatjet. Så att det är ju den uppfattningen man nästan får. Man sa så här, tvärtom. Så, ja, att de konsumerar mycket. Mm. Ja, men så tvärtom så känner du egentligen inte igen liksom, den genomsnittsmiljonären. Och det går ju väldigt, vi har ju en kompis, en nära vän som är, jobbar som finansiell rådgivare här i Sverige. Och hans uppdrag är ju att jobba, han jobbar ju inte med klienter under 3 som har ett, som kan investera minst, man måste minst investera 3 miljoner hos honom. Annars är man liksom inte ens intressant. De har väl alltid rätt mycket pengar. Ja, men alltså, de har ju mycket mer pengar som de, liksom för att han ska ta dem. Mycket mer än 10 miljoner i alla fall. Ja. Mm. Och han brukar ju säga så att alltså, när han kommer, åker hem till dem och så här, alltså, man hade aldrig gissat att de bor i det huset. Nej, man ser det inte, man kan inte säga det på dem att, nej, att de har mycket pengar. Och jag tycker detta är jättespännande just med den här bilden av hur man tror att miljonärerna är och hur de faktiskt är. Men jag trodde ändå det, att han pratade om bara om så, liksom, att det bara gällde svenska miljonärer. Att vi är lite mer blygsamma och man ska inte strössla pengar omkring sig för då kommer avundsjukan och så. Ja. Men du menar att de amerikanska miljonärerna, där more is more, är det precis bättre, samma så är det sak. Ändå samma sak. Där är ju naturligtvis de här outliers, alltså så här idrottare, alltså så här super, de här superstjärnorna, Kardashians och sånt. Men grejen är liksom, mycket av den konsumtion de gör, den betalar de inte ens för själva. Nej. Utan den blir ju sponsrad. Nej, jag vet inte ifall vi ska kategorisera Vi behöver inte ens hoppa in där. Men jag tänker så här. Jag har min fuska, för detta var så många kännetecken. Så jag har faktiskt fuskat. Var det många kännetecken på en miljonär? Ja. Mm. Alltså det var en undersökning med över 300 frågor. Så jag har plockat fram det som jag tyckte var roligast. Mm. Så han säger så här. De absolut 8 viktigaste kännetecknena. Så du får kommentera, för du har ju inte läst de här. Så du får kommentera. Jag har inte läst boken. Mm. Så det första, de lever under sina tillgångar väldigt sparsamma och ekonomiska. Vilket är föga förvånande. Mm. De allokerar sin tid, energi, pengar på ett effektivt sätt för att öka sin förmögenhet. Och detta var spännande. För att han hade ett exempel i boken där han skriver så här att alla, även liksom när de gjorde en kontrollgrupp, alltså folk som inte var miljonärer, så frågade de, vad är era mål? Och då hade båda grupperna samma mål. Att jag, så här, jag ska bli ekonomiskt fri, jag ska kunna gå i pension utan behöva oroa mig för pengar, jag ska bygga upp en förmögenhet genom kapitalinkomster, jag ska spara en del av min lön. Okay. Men när man tittade på det, så var det av de här miljonärsgruppen, så la de i genomsnitt 3 gånger så mycket tid på att följa upp investeringar, på att följa upp sina inkomster, följa upp sina utgifter. Alltså de agerade på det. Alltså de allokerade tid och energi på det. Ja. Alltså varför tänker du då? Nej, men det kan ju vara en... Då, man kan ju känna att det gör mycket för ens ekonomi kanske. Man lägger bara lite mer tid på att titta på den. Ja. Och kanske budgetera. Alltså eller titta på utgifterna bara liksom. Ja. Alltså jag kommer ihåg, Charlie brukar ju säga i balansekonomi. Så brukar jag säga att de flesta av oss lägger mer tid på tandborstning än vad vi lägger på ekonomi. Mm. Och jag tror att det är liksom så här, det får en att tänka efter. De tycker att ekonomiskt oberoende är viktigare än hög social status. Mm. Det kan vi också fatta nu när vi har förstått att de ser ut som helt vanliga människor. Ja, men precis. Ja. Och jag kommer komma in och prata om deras boende och deras bil. Alltså boken lägger sjukt mycket tid på bil. Så det men kommer är vi till. Det är en statuspryl som säger ganska mycket. Jo. Det är det definitivt. De flesta fick väldigt lite eller ingen hjälp av sina föräldrar. Mm. Vilket jag trodde vi kommer in på det med arv sen. Deras barn klarar sig ekonomiskt på egna ben. Så att, från vilken ålder? Nej, men från att de flyttar ut. Ja. Han har också så här ett helt kapitel som handlar om så här economic out home care. Alltså att de flesta liksom så här daltar med sina barn och liksom skänker dem pengar. Varje år. Han försöker hjälpa sina barn. Ja. Helt vanliga människor försöker hjälpa sina barn ekonomiskt. Okay. Ja. Men inte de miljonärerna. Nej. Utan deras barn, de klarar sig
själva. De är duktiga på att utnyttja möjligheterna när de kommer, och de säger att det som har störst påverkan på deras förmögenhet är deras boende. Så det kommer vi till. Tittar man demografiskt så har 80% av dem byggt upp sin förmögenhet själva under en generation. Så att de flesta miljonärer är alltså, de har sparat sig till. De har, tittar vi på arv, och det hade jag lite längre ner någonstans. Men det var det så här att hälften har aldrig fått något arv, färre än 20% ärvde mer än 10% av sin förmögenhet. Så att det var ganska spännande. Det är också ganska schysst, för jag tror det är många som inte sitter på ett arv där ute som ändå kan känna att det finns en chans att bli miljonär. 91% hade aldrig fått någon andel i ett generationsövergripande familjebolag. Så att de flesta har verkligen gjort det själva. Och de flesta säger också så att de förväntar sig inget arv, de förväntar sig ingen hjälp. De flesta hade aldrig fått en gåva över $15,000. Liksom. Nej. Vad är det för gåvor som... Nej, men det var ganska... Han tog många i den här kontrollgruppen, alltså i så här höginkomsttagarfamiljer. Alltså sådana, då tror han att det finns i USA så är liksom ingenjörer, läkare och advokater som tjänar kanske $400,000-$500,000 om året. Ja. Då är det supervanligt att de hjälper sina barn med så här $20,000 om året. Så att, ja, liksom, så att barnen kan gå för universitetsstudier. Och universitetsstudier eller vara med i golfklubb eller mycket så här countryclub pratar de om. Så det var liksom lite, kanske inte så relevant här i Sverige. Den genomsnittliga miljonären är 57 år gammal, är man, är gift, har 3 barn. Och 70% tjänar mer än 80% av hushållens inkomster. Och han fick ju jättemycket kritik om det. Alltså han har gjort en bok som heter så här, The Millionaire Woman Next Door. Så att det kommer kanske ett annat avsnitt. Men de flesta hade liksom, de flesta jobbade, men mannen drog in liksom så här över mycket, eller så en jättestor majoritet av pengarna. Och nu kommer vi till en annan som jag tyckte var egentligen så här mest intressant. Och det är att de flesta säger så här, att de flesta har en fru som är mer sparsam än de själva. Och att han hade liksom, det var flera som hade skrivit så här, jag kan inte få min fru att spendera några pengar. Det var en annan som beskrev när han hade börsnoterat sitt bolag och precis hade satt in $8 miljoner på sin frus konto, alltså över 100 miljoner svenska kronor med den tidens pengar. Så var hennes kommentar så, I really appreciate it, I really do. Och sen fortsatte hon klippa ut så här kuponger i rabattkuponger i tidningen. Och det tänker jag så här, det där är ju ganska likt. Alltså så jag måste ge dig mycket mer cred som en sån här framgångsfaktor. Och verkligen så här be om ursäkt för det här när jag kallar dig för ekonomiskt sänka i något avsnitt senare. Jag kallar dig ekonomiskt sänka också ju. Men vad tänker du om det där? Om sparsamheten? Ja. För jag har aldrig liksom tänkt på så här, vet, när jag läste det så var jag så här, gud shit, det där är ju Caroline. Du är, alltså så här, det är ju jag som är den stora spenderaren i vår familj. Jo, men du drar ju också in mest pengar. Ja. Jag tror det har att göra med att jag drar inte in så mycket pengar. Nej. Men jag vet heller inte exakt vad jag skulle spendera pengarna på om jag hade dragit in mer. Det kanske är så att jag hade haft ett vidlyftigt levande. Ja, nej, men alltså att jag hade beställt så dykresor eller någonting lite mer frekvent. Ja. Jag vet inte, jag kanske, eller jag vet, nej. Alltså, nej, men alltså grejen är att man kan bara bli så lycklig liksom av sina prylar. Ja. Men alltså, jag tycker inte om att ha för mycket kläder i garderoben, det är skitjobbigt. Ja. Jag hittar ingenting. Ja. Det är bättre att bara ha lite få grejer liksom. Ja. Jag tänker mycket på det där som annan bloggare, Tim Ferriss, pratade om 80-20-regeln. Ja. Att det finns, att man har liksom rätt mycket grejer i sitt hem som tar mycket energi från en. Men det är bara kanske 20% av det som man använder som ger en glädje och energi. Och jag tänker jättemycket på det när jag ska shoppa till exempel. Ja. Att nu kommer detta ligga här hemma, kommer det ge mig energi? Nej, nej, det kommer det inte. Och då struntar jag i det. Alltså jag struntar i det i 90% av alla av fallen. Liksom. Ja. Men vi var till exempel på Lagerhaus igår och så ska vi köpa sådana här servetter. Och då var vi så här, ja men gud, ska vi verkligen köpa de här kostar 99 kronor styck? Ja, det var linnesarbetare. Och så var det så här, nej men vi kollar om vi inte kan hitta det på nätet. 150 kronor för 2 stycken, nej det är för dyrt.
Ja. Man kan hitta det billigare. Ja, precis. Men så, ja, vi får komma tillbaka till det här med sparsamhet. Men jag tror att man, antingen så har man bara en sån här nerv som säger att man ska inte spendera så mycket pengar. Ja. Eller, för jag måste liksom fundera så på om jag kommer ha nytta och glädje av de grejerna som jag köper. Ja. Annars så struntar jag i det. Du pratar. Och det är väldigt många gånger som jag struntar i det. För det ger inte mig så mycket som jag tror. Liksom. Ja. Ja, men det är ju egentligen detta som vi pratar om. Alltså från något avsnitt, jag tror avsnitt 22 eller något sånt, avsnitt 24 också med Moa. Mm. Just där om att spendera i linje med ens värderingar. Och ja, spendera absolut. I linje absolut. med ens liksom, men det får man känsla fundera och drivkraft. Liksom. Ja, jättemycket. Mm. Men i alla fall, så att det där var ju lite roligt att de flesta, och sen så också i den här kontrollgruppen de hade, så var det också spännande, för det var någon advokat som sa, ja, min fru, du vet, hon har 187 par skor. Och så var nästan stolt över det. Liksom. Och det kanske är en statuspryl liksom, ja. På något vis, att man kan spendera så mycket. Ja. Men det var inte en miljonär då? Nej. Ja, någon sån som tjänade så här miljoner om året, men sparade inga pengar. Jag kommer tillbaka, för det är en spännande formel. Men vi ska heller inte undgöra oss över människor som vill spendera pengar. Nej, gud nej. Absolut inte. Det är bara det att detta avsnittet handlar om dem som, ja. Som är miljonärer. Ja, och jag blev så här, att partnern är mer sparsam än vad de själva är. Det var oväntat. Mm. Kanske inte helt oväntat. De flesta har varit gifta med samma partner i hela sitt liv. Så att liksom skilsmässa är ju inget fantastiskt ekonomiskt liksom händelse. Det där brukar jag få mycket så här, på Twitter, att jag rekommenderar i någon intervju när någon frågar, vad ska man göra för att skydda sig mot bostadsbubblan? Så sa jag så här, investera i ditt förhållande så att du slipper skilja dig. Yeah. Mm. Men i alla fall, om vi tittar på karriär då. 20% har gått i pension, 66% driver eget företag, 2/3 jobbar mellan 45 och 55 timmar i veckan. Många av företagen var också lite förvånande. Många av företagen är så här klassiska liksom tjänsteföretag, alltså tråkiga företag inom situationstecken. Alltså hantverkare, tandläkare, advokat, rådgivare, redovisningsbyrå. Elfirma, låsfirma. Alltså inga såna här typ high-tech. Inga high-tech unicorns eller liksom startups. Nej, utan så här klassiska liksom, svetsare. Också så här mycket historia, vet, när de kommer och skulle intervjua någon. Kommer in på liksom, företaget och så vet de inte vem det är de ska intervjua. Liksom, för att alla ser likadana ut. Bra. 80% har en universitetsutbildning, 20% har en masterexamen, 6% har en doktorsexamen. Mm. Jag vet inte om det är mycket eller lite. Jag vet inte, det kanske är genomsnittet. En annan intressant grej också är med utbildning. Man prioriterar utbildning väldigt mycket, men också att man kompenserar döttrarna mer ekonomiskt än sönerna. För att man resonerar att sönerna, männen, kommer liksom tjäna mer pengar under sin livstid. Och där är ojämlikhet. Så väldigt många, majoritet, kompenserade för det här. Hur gör de då? Nej, men ger mer pengar till exempel. Mm. Mycket var så här kring boendet faktiskt. Det var så här fler kapitel. Men det var så här, 97% ägde sitt eget boende. Det genomsnittliga värdet på boendet var ungefär 6 miljoner kronor. Mellan 6 och 8 miljoner kronor. Och då får du ge mig en hint här nu på vad svenska ligger, kronor. Nej, men vad ligger hus på i USA? Är det samma? Ja, alltså det är väl som här, som i Sverige. Så att de flesta bodde alltså i ett vanligt hus. Mm. Alltså inga sådana här lyxmansions. 6 miljoner här i Sverige är väl, alltså det beror såklart var det är. Var i landet man bor. Men bor man i en storstad? Ja. Låt oss inte ta Stockholm, för det är helt absurt i Stockholm. Men här i Malmö får man ändå ett bra hus. Ja, för 6 miljoner får du ett jättebra hus. Men det intressanta var så här, som till exempel om vi skulle ta lokalt här för Malmö. Mm. Så är det så här, de bor i Malmö, de bor inte i Höllviken, de bor inte i Vellinge. Eller om man är i Stockholm, så här, nej, man bor inte på Lidingö eller Djursholm eller på Nu så blir det väldigt tydligt tycker jag. Utan man bor där folk bor mest. Mm. Man köper inte de här lyxkakarna eller sådant. Utan jag tror till och med det var så här att de flesta bor i normala grannskap. Och de är ofta 6,5 gånger rikare än grannarna. Mm. Men grannarna är 3 gånger fler. Ja. Liksom.
Så att det helt var vanliga medelklass- helt vanliga områden. Människor. Ja. Och så pratade de också just mycket om att det här med boendet, att man liksom inte, detta med skuldkvot som man pratar mycket om i Sverige, att var att de köpte inte ett hus som var mer än 3 gånger deras årsinkomst. Så det är till och med lägre än det som vi pratar om här i Sverige. Så återigen den här sparsamheten. Men okej, okay, då lägger de alltså inte så mycket pengar på att köpa ett hus. Som är... Och sen bor de i huset länge. De bor i huset länge, ja. De har inte så mycket skulder på det. Nej, genomsnittliga, titta här, alltså, det finns så mycket data. Ja. Bolånet ligger i genomsnitt på 30% av husets värde. Okej, okay, så de har betalat av ganska mycket. Ja, precis. Men okej, okay. Men, så du menar att om man skulle köpa ett hus på Djursholm... Alltså nu så har man satt rätt så mycket alltså pengar. Alltså det kanske inte ens finns någon som heter Djursholm, Djurgården. Eller? Nej, nej, Djursholm gud. Finns väl. Okej. Okay. Skitsamma, vi behöver inte prata om Stockholms geografi. För det är uppenbarligen dåliga på. Ja, det är inte vår starka sida. Ja. Men vi kan ta nej, så här alltså, Vellinge eller Höllviken. Ja, men Vellinge eller Höllviken, ja. Okej. Okay. Där kostar ju husen över 10 miljoner. Det måste vara, jag vet, det var ju, vi har ju någon kompis i Stockholm som sa typ att ja, med sånt hus som vi har, det hade liksom i Stockholm kostat kanske 20 miljoner. Medan här kostade liksom typ 6-7. Okej, då är det rätt mycket pengar som är fångade liksom i huset. Ja. Och vad men, gör de istället? Tittar vi på deras inkomster så är det så att medianen ligger, alltså medianen den som är i mitten. Alltså för att det är alltid så här, när det gäller pengar så måste man alltid skilja på genomsnitt och median. Mm. För eftersom det är någon som är superrika så når de alltid upp genomsnittet. Så medianen är ju det mittersta värdet. Så om vi har 100 miljonärer och rangordnar dem så tittar vi på den 50:e. Ja. Så den i mitten hade inkomstmässigt en inkomst på 1,6 miljoner innan skatt. Och det där tycker jag är rätt spännande. Vad sa du? 1,6 miljoner? Kronor. Kronor innan skatt per år. Per år. Mm. Ja. Tycker du det är mycket eller lite? Mycket. För jag funderade på det där. Mm. En genomsnittslön i Sverige ligger på 25 000. Per månad, ja. Vad blir det per år då? Det är ju 300. Och eftersom detta är för hushållet så en genomsnittlig svensk tjänar 600 000 innan skatt. Om vi tittar på en akademiker i Sverige så ligger ju medellönen när man har jobbat ett antal år runt då, om man är 45-50, då ligger den ju på 40-45 000. Mm. Mm. 45 000 i månaden, det är 540. Är man två sådana så är det över 1 miljon. Jo, fast vi pratade om att det var många... av männen som drog in den största delen av inkomsten. Absolut. Men för att min först, så här. Så då tänkte jag att det var bara en person som nej, jobbade. Detta är hushållet. Det är hushållet, ja. Så att, för detta blev jag förvånad över. För att jag skulle säga att det var betydligt mindre än vad jag trodde. 1,6 miljoner. Alltså tänk att detta är människor som är 57 år gamla. Ja. Detta är liksom alla deras inkomster inklusive liksom avkastning innan skatt. Mm. Och ja, när jag liksom sätter det i relation, för det första är löneläget högre i USA. Vi har ju ganska mycket skatter här det i Sverige. Det har vi, absolut. Men även liksom en ganska vanlig svensk akademiker i 50-årsåldern, alltså ett hushåll, akademikerhushåll i 50-årsåldern, så ligger runt 1 miljon om året. Så att jag skulle säga så att jag blev förvånad att det inte var mer. Nej, okej. Okay. Jag kan köpa det. Faktiskt, för det är, alltså återigen, siffror innan skatt. Så att, och det är ju detta som är liksom halva poängen också i boken. De tjänar inte så jäkla mycket, men de är sparsamma, de har investerat sina pengar och de har stora förmögenheter. För medianförmögenheten, så den 50:e, så detta är vad den personen tjänar per år. Men på sitt jobb, det var inte med avkastning och så fälla. Medianförmögenheten är, håll i dig, 40 miljoner kronor. Om man räknar till svenska kronor. Så de har en förmögenhet på 40 miljoner. Men de tjänar bara 1,6 om året innan skatt. Mm. Fanns det liksom lite mer information där med när börjar de att spara ihop? Ja, så de flesta säger... hur länge har de hållit på? Ja, de har ju hållit på ofta hela sitt liv. Ja, och då vi kan säga 25 år kanske. Ja, 25-30 år har de ju hållit på. Mm. Ja. Och räknar på det så är det inte omöjligt. Nej. Alltså, jag räknar ju så här innan här lite ränta på ränta. Men om vi tittar, alltså den genomsnittliga sparkvoten, det vill säga hur mycket av sina inkomster de sparar, då sparar de 20% av sina inkomster.
det är inte så mycket, men ändå. Ja, eller, jo, men det, alltså, är, det, 20%, det beror på hur mycket, alltså, vi, man har, naturligtvis. Jag ska inte säga att det inte är mycket. Nej, jag har ju träffat, kan jag säga, när jag föreläste runt om i Sverige om balansekonomi, så var det många som hade problem att komma upp i 10%. Mm. Så att, 20%. Jag bara trodde att just den här gruppen skulle lägga undan mer. Ja, men tänk att de lägger undan 20% alltid. Mm. Så det betyder att de bygger på sin förmögenhet, yeah, hela tiden. Mm. Bara 6% av miljonärerna hade en förmögenhet över 100 miljoner. Det blir också lite förvånande, för man tror att de är skitmånga, men det var det inte. Nej. Inkomsten är mindre än 7% av förmögenheten per år. Och det var ju lite det vi pratade om innan. Vilket betyder att de lever på mindre än 7% av sin förmögenhet varje år. Så att de har det, och det är detta, livsstilen är ganska sparsam. Och sa de någonting om hur de gör för att ha kul, liksom? Nej, jag kan inte tänka mig att de lägger jättemycket på resor, i alla fall i början, på sitt sparande i alla fall. Ja, det var faktiskt, alltså, det roliga var att boken handlade sjukt. Liksom. Ja. Sitter de bara hemma och sparar sina pengar, eller? Nej, men jag, fanns det något avsnitt om det? Nej, där stod det inte så mycket om det faktiskt. Nej. Där stod väldigt mycket om hus. Där stod väldigt mycket om bil. Så jag har hur mycket bilfakta som helst. Vill du berätta lite om bilarna, eller? Ja, vi kan ta det, sen medan vi fortfarande är inne på det. Och de flesta har pengar för att kunna leva över 10 år utan en enda krona in. Mm. Om vi ska ta bilarna, så är det så att de flesta har inte, nej, 25% har inte köpt en bil de senaste 4 eller mer åren. En absolut minoritet äger en bil av årets modell. Så man köper inte årets bil. Liksom. Man har inte en ny bil på uppfarten. Nej. Utan tvärtom så är det många som liksom köper en 2-3 år begagnad bil. Ja. Bilen hänger väldigt mycket ihop med, alltså de säger att det är konkurrens mellan boendet, bilen och området man bor i. Så att det är inte som att man liksom har en Maybach eller en superdyr Mercedes. Utan de flesta var så här, vanligaste bilmärket var ett amerikanskt bilmärke. Eller en Toyota. Liksom. Mm. Volvo var en premiumbil. Faktiskt. Maybach. Ja, ja, men det är så här superlyx. Lyx. Så att det där var ju lite roligt. Så jag har ju varit inne på så här. Nu har vi en V70 som är från 2009. Ska vi inte köpa en ny bil? Så jag kan säga så att jag har begravt den konversationen efter att ha läst boken. Ja, men det var ju skönt. Så att det var bra. Vi behöver inte uppgradera oss. Nej. Nej. Men det där kan jag också tycka är lite roligt, för jag har tänkt på det. För vi bor ju i ett kvarter som ändå anses vara lite, så här, lite bättre kvarter. Och går man runt och tittar så är det ju väldigt många som har dyra bilar. Alltså, är någon som har Mercedes i området. Men jag tycker mer att det kör runt. En massa dyra bilar i Malmö generellt. Ja. Men det där är också så här, Malmö är speciellt för att bilen är ju så här högstatusgrej. Så det är många som bor skitdåligt och har en dyr bil. Ja, liksom. Men om man tittar ändå i vårt område, så är det ju mycket dyra bilar. Men berätta vad du har sett, för jag lägger inte märke till bilar på samma sätt som du. Ja, men där är XC90 är en väldigt vanlig bil i vårt område. Mm. Och vad ligger den på? Alltså, ja, från 500 000 uppåt. Du kan lugnt lägga 1,4 miljoner för en XC90 liksom, med sån eldrift. Mycket Porsche. Alltså där är mycket Porsche-bilar. Okej, jag måste gå och titta lite. Jag har inte sett en enda. Jag sa. Jo, Tesla har jag sett ett par stycken också. Ja, men då menar du att du har gått runt och tittat, ja, men inte bara på vår gata, nej, utan det är, nej, så, nej, runt i kvarteren. Jag är här på Bellevue, liksom. Mm. Och det är ju där jag nog fick den här liksom, omedvetet, så här, men jag kan ju inte ha en V70 som är 10 år gammal på uppfarten. Ja, vi behöver inte prata mer om mitt sånt där behov. Men ja, jag trillar ju också dit. Jag vill bara säga en sak. Det kostar ju dels mycket med en bil. Och så köper man den ny. Så är det dessutom ett tapp. Ja. I värde direkt när man kör ut med den. Ja, ja. Plus att det kostar miljön extremt mycket. Man tänker inte på det. Men det kostar jättemycket för miljön att köpa en ny bil. Ja, alltså bara produktion. Och byta upp sig hela tiden. Ja, liksom. Ja. Precis. Så man är på minus redan innan man har kört en mil. Man är på minus miljömässigt. Ja. Även om man köper en elbil. Så även om man köper en elbil, ja. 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 Bara, anyway. Ingen bil. Nej. Det har vi konstaterat. Mm. Om vi kommer in, sen blir jag ju nördig. För sen pratar de lite, enligt min mening, alldeles för lite hur de placerar sina pengar. Ja, klart. Men 95% av miljonärerna ägde aktier eller fonder. Det var ju inte helt oväntat. Men ägde de mycket? Eller hur var fördelningen? Ja, det var ju spännande.
att de, för det första så tillgångsallokerade de, alltså de la inte alla äggen i samma korg. Mm. Och då var det, alltså detta fick man liksom lista ut, för det stod inte uttryckligen utan jag tog anteckningar. Och då var det så här, 25% av värdet var i boendet. Men jag får liksom inte ihop det, för de hade 40 miljoner i tillgångar. Men sen så var huset i genomsnitt 6-8 miljoner. Så, att, ja. Så boendet var i alla fall liksom 10, kanske 10 eller 5, ja mellan 10-20%. Ja, men det kanske går i linjen. Mm. 10-20% på boendet. Sen var det mellan 25-50% i det egna bolaget. Så man hade absolut mest pengar där. 25% i aktiefonder, 25% i bankkonto, ränta och obligationsfonder. Så ingen, det var stora uttryckligen, ingen hade majoriteten av sin förmögenhet i aktier och fonder. Nej. Och de motiverade det väldigt mycket med att de inte kan kontrollera aktiemarknaden. Mm. Att många av dem ville ha kontroll. Och man var så här, aktiemarknaden kan jag inte kontrollera. Och då kommer vi in på detta som jag tycker är kul, som jag kommer göra mig så här, ovän med Twitter. Men det var så här, bara 9% av miljonärerna ägde en aktie mindre än ett år. Okej, så de hade det längre. Så 91% av alla miljonärerna ägde aktier längre än ett år. Så det är inget sånt här aktier. Tycker du det är långsiktigt då? Ja. Gud ja. 42% miljonärer hade inte gjort någon transaktion de senaste 12 månaderna överhuvudtaget. Nej. Ja, men det var det. Men de resonerar väl lite som ändå som Buffett sa, att man investerar i det man tror på. Ja, och sen lägger man det i byrålådorna liksom, och sen glömmer man det. Ja, precis. Så det tyckte jag var lite spännande faktiskt. Att, och det var många som, alltså att de alla hade rådgivare, men de fattade sina investeringsbeslut själva faktiskt. Och det var en som hade rätt rolig hur han valde rådgivare. För då var han så här att när de ringde så bad han dem visa sitt skattebesked. Sitt eget skattebesked? Ja, ja, och se om de levde som de lärde. Och det var han sa så här, typ av 99,9% av alla rådgivare levde ju inte som de själva lärde. Jag har ju inte mycket till övers för rådgivare generellt. Men där finns några undantag som är riktigt, riktigt duktiga. Mm. Jag tänker att vi ska ta en sista grej. För detta tyckte jag var riktigt roligt. För jag är ju liksom så här nörd på att jämföra mig. Mm. Och då var det så här att de här författarna hade räknat ut, när de har gjort den här studien, så hade de gjort en formel för att räkna ut hur rik man borde vara vid en specifik ålder. Ja. För de sa att det som var klurigt för dem var ju så att de ville jämföra den här personen som kanske hade 1 miljon US-dollar. Och om den var förmögen i förhållande till exempel en idrottsstjärna. Men då kunde det vara att idrottsstjärnan tjänar ju 5 miljoner dollar om året. Mm. Då borde ju den idrottsstjärnan ha mer pengar än den andra som bara har 1 miljon dollar för att de tjänar 100 000 om året. Absolut. Mm. Och då gjorde de en formel. Och denna tyckte jag var jätterolig. För då säger de så här att vad man gör då, det är att man räknar ut en summa som man borde ha. Och då räknar man ut den genom att multiplicera sin ålder med den årsinkomsten man har. Det vill säga lön, avkastning, bidrag, alla siffror innan skatt. Yeah. Så man sin ålder gånger den. Och sen ska man dividera det med 10. Och sen jämför man den summan med de pengarna som man faktiskt har då. Alla sina tillgångar minus sina skulder. Och minus arv eller pengar man har fått. För de är ju liksom orättvisa i jämförelse. För de har du ju fått. Så om man tar en genomsnittlig svensk. Så är en genomsnittlig svensk 42 år gammal, tjänar då 300 000 innan skatt. Då blir det 42 gånger 300 000, det är typ 12,6 miljoner. Och sen delar man med 10, så då blir det 1 260 000. Ja. Så en genomsnittlig svensk, när man är 42 år gammal, liksom i Sverige, har liksom ett genomsnittligt jobb där man tjänar 25 000 i månaden, så ska man ha 1,2 miljoner. Och det där är ganska intressant, för om vi tar den genomsnittliga svensken så har den enligt den där Credit Suisse mindre än 300 000, mindre än 400 000. Så de flesta svenskar definieras enligt vad författarna då kallar för under accumulator of wealth. Ja, okej. Och sen finns det ju de som ska är då... Ska man bli ledsen nu då? Nej, ja, eller så ska man bli eller det kan som man kan... bli peppad kanske? Ja, men det är ju lite så, tävlingsmänniskor, som man säger att du ligger efter.
du borde vara dubbelt så rik som du är, så blir vissa människor peppade. Och grejen är att jag har precis gjort om ränta på ränta, satt jag uppe hela natten och gjorde om ränta på ränta-kalkylatorn på bloggen. Och alltså har man ränta på ränta och tar 10-15 år, så det blir ju sjukt mycket pengar. Mm. Alltså räknar du bara på en indexfond utan några avgifter på 20 år, så är det ju 5 gånger pengarna. Så 100 000 blir 500 000. Så det växer ju snabbt. Jo, du menar att man ska inte vara ledsen, man kan känna sig peppad. Ja, och man kan gå in och kolla faktiskt. Ja. Hur mycket man behöver lägga undan och till vilken ränta. Ja. Hur lång tid det tar. Liksom. Ja, innan man är i kapp. Mm. Och sen så hade de då de som överpresterar. Det som de kallar så prodigious. Jag vet inte ens vad det betyder. Men jag gissar att det betyder. Prodigy är väl ett underbarn? Ja, men det är inte det. Det är prodigy, inte riktigt så. Nej, okay. Prodigious accumulators of wealth. Eller PAS. Han kallar dem UAV och PAW. Om man är underackumulär eller om man ligger före. Och då är man liksom så här, om man ligger dubbelt så mycket i förhållande till sin ålder, så är man väldigt bra på det. Ligger man på eller ligger man efter, så är det liksom dags att skärpa sig. Så jag säger det igen. Alltså multiplicera åldern med din årsinkomst innan skatt, inklusive då alla bidrag, lön, avkastning, utdelning, rubbet, och dividera det med 10 och sen jämför det med det kapitalet som du har idag, som är alla dina tillgångar minus alla dina skulder minus eventuellt arv. Mm. Och vi räknade ju på det där själva. Så vi ligger ju faktiskt ganska ordentligt på den här PAW-sidan. Så det var ju ganska roligt. Även om jag hade så här lite ångest innan jag räknade. Hade du ångest? Ja, men jag var så här, gud. Nej, men... Tänk om jag får lite. Ja. Och då hade du bara känt dig peppad. Ja, men jag är ju utmanad. Jag är så här, kan jag inte köpa det så blir jag utmanad i ett... Jag hade också känt mig peppad. Absolut. Ja. Så att det där tyckte jag var liksom spännande. Och skulle man sammanfatta det så säger liksom så här författaren att det som är liksom så här speciellt med dem, det är ju att de här genomsnittliga miljonärerna är att de spelar både fantastiskt anfall, liksom att de tjänar mycket pengar. Men han sa det som de blev lite förvånade var att de spelar fantastiskt bra försvar också. Mm. Det vill säga att de spenderar inte så himla mycket, och att det är väldigt mycket det här, behöver jag detta? Att innan de köper saker så funderar de så här, är detta något som vi genuint behöver? Eller köper vi detta för att, liksom så här, att man har någon, man ska bevisa social status eller det är någon annan drivkraft. I alla fall möjligt, dämpa känslor. Och... Mm. Ja, nej, men precis som med bilen. Mm. Så här, behöver vi en ny bil? Nej, vi behöver inte en ny bil. Utan det var nej, vad är det annat. För annat som är ute och... Gå med mig, ja. Till exempel att man inte kan ha en sån bil på uppfarten. Ja. Men typ, jag är också mänsklig. Och så sa de så här att ofta är det dessutom uppdelat i familjen att man spelar olika roller. Mannen spelar ofta anfall och kvinnan spelar ofta försvar. Mm. Och att båda är lika viktiga. Och en av framgångsfaktorerna också som jag tänker att vi tar upp på andra sidan årsskiftet är ju att de gör budget. Mm. De gör faktiskt följer upp budget. Och det där tycker jag är himla roligt. För att det har ju vi också gjort sedan 2006. Alltså vi har ju antecknat varenda utgift sedan 2000. Alltså är mer än 10. Ja, du är ju bättre på det än jag är. Ja. Och då var det liksom så här att de sa så att detta var roligt, för det var typ ingen i kontrollgruppen som gjorde detta. Nej. Så sa de liksom så här att det var en väldigt vanlig fråga. Men, liksom så här, men de som är så rika, de behöver väl inte göra budget? Alltså de behöver väl inte tänka på vad de spenderar? Precis, som att man behöver, att man kan vara careless liksom, eller så här, lite så här. Och då använde jättebra metafor i boken. Mm. Där de sa så här, ja men det är ungefär som människor som är ute och springer. De är smala för att de är ute och springer. Mm. De är rika för att de har koll på sina utgifter. Ja, de har exakt koll samma på. Sak. Ja. Det är precis samma sak. Mm. Så att jag tycker att detta var liksom så här superspännande. Jag kände mig liksom så här pepp efter att jag läst den. Jag blev himla glad att liksom så här, jag tror vi kan kryssa av det mesta på den där listan. Mm. Det jag konstaterar så här, vi har väl köpt lite för dyrt hus i förhållande till vart vi var. Men, men det har ju sina anledningar. Vad tar du med dig? Vad stack ut för dig mest? Det som stack ut för mig var ju att de har bra koll på sina utgifter och sin ekonomi. Och du är ju duktig på det, men jag är lite, alltså jag blir så uttråkad av att liksom titta på mitt bankkonto och kategorisera vad jag har spenderat pengar på.
Men det stack ut för mig att de har koll på ja. Men jag, och att de gör budget. Mm. Ja. Ja, men kul. Och där tänker jag så här, detta är ju sista avsnittet för 2017. Mm. Så jag tänker att vi får passa på att önska ett gott nytt år. Och sen så tänker jag att vi tar väl det, ett av de första avsnitten på andra sidan. Med det här med kanske budget och uppföljning. Ja, faktiskt. Precis. Ja. Kanske att, summering och uppföljning. Och sen så ja, hur man kan blicka framåt. Liksom, vad man kan... Ja, vad man kan sätta för mål och så. Ja, precis. Det kan vara kul. Ja, men precis. Vi är ju i det jobbet också. Vi ska ju göra det nu precis efter årsskiftet. Ja, och vet du vad? Nej. Ja, i början av det där med att sätta mål och sånt för kommande år. Tyckte jag inte det var så himla kul. Ja. För att jag var så otränad i det där och tänkte att mål är det till för att misslyckas med. Typ. Ja. Ja, för att jag satte alltid för höga mål. Ja. Men nu fattar jag att det är ganska kul. Att man kan också önska sig... Ja. Saker för det nya året. Ja, alltså där... händelser eller hur man ska må eller någonting kanske annat. Dyksemester. Ja, kanske dyksemester. Ja, precis. Nej, men jag tror det. Och sen så tror jag faktiskt som i avsnitt 29 med Moa. Mm. Där pratar hon också så här, nu när man sätter mål inför 2018. Mm. Att sätta de ekonomiska mål. Och då, för de flesta tror jag som lyssnar på det här. Så har man ändå tänkt så här att man tycker att det är viktigt att spara. Man tycker att det är intressant med privatekonomi. Annars lyssnar man inte på oss i 40 minuter. Nej, jag tror inte det heller. Men då sa hon så här, ett av hennes bästa nyårstips var att sätta en emotionell aspekt på målet. Alltså, berätta men, lite mer, för jag minns inte, jag har ju lyssnat på avsnittet såklart, ja. Men jag minns inte exakt. Nej, men hon sa så här, hur vill du känna? Alltså så här, hur vill du känna under året? Och vad behöver du göra för att känna på det sättet? Mm. Att det är ändå liksom någonstans de känslorna som driver. Så vi vill ju ha den här lyckan. Så att för pengarna i sig, som vi pratade om i ett annat avsnitt 24, där att pengarna är ju bara en förstärkare. Mm. Så mår jag dåligt för mycket pengar så kommer jag må extra dåligt. Det är inte lönt att önska sig mer pengar. Nej, utan det är inte det som kommer att fixa biffen. Liksom. Du menar att man ska fundera över hur man vill må och vad man behöver göra för att må så bra som man vill. Ja. Och sen även sätta finansiella mål. Ja, men först och då sätter man kommer man att förstärka det. Ja, men, så att, men, att de, men att de ska gå ihop. Att de ska gå ihop. De ska gå ihop. Alltså att ha den aspekten helt enkelt. Mm. Så vad vill jag känna nästa år? Vad kan jag göra i min ekonomiska plan för att hjälpa det? Mm. Tänker jag. Superbra. Så med det, tack för att du har lyssnat på oss. Gå gärna in på bloggen på riketsammans.se. Där har jag listat alla de här punkterna. Jag har skrivit om den här formeln. Så kan du räkna själv, se om du ligger före eller om du ligger efter. Se om du känner igen dig i det här. Och naturligtvis prenumerera gärna på SoundCloud eller YouTube eller på bloggen eller någonstans så att du inte missar när vi kommer ut med nästa avsnitt. Jag kan kort säga också att där kommer i början av januari kommer de här klassiska artiklarna, avsnitten som jag alltid gör, om balansering i portföljerna. Kommer prata om det här skitnyheten av att man inte kommer kunna köpa amerikanska börshandlade fonder. Som kommer förmodligen innebära att vi kommer behöva lägga ner Riketsammans-portföljen. Och den här artikeln med bästa fonderna kommer också komma i januari. Förmodligen dock inte förrän i mitten eller i slutet av januari. Så tack än en gång. Gott nytt år!